Men lite för... Nej. Det blev 0-4 fel, tid i fast mål var 27,4 sekunder. Det innebär en fjärde plats just nu. Till start har vi då Kajsa Eriksson på Norrmark från Mantorpsryttarna. Vi har inte fått in någon mer, det är Anna Schwarz som vill in på banan. Och Sandra Ferrin ska hålla sig redo på framrejningen. Nu ser det ut som att banan är okej igen, så Kajsa, varsågod hit. De ska ju ha en lugn runda, det är meningen. Ja. Nej, nu ska det inte vara lugnt längre. Tid i fast mål var 25,9 sekunder, vilket innebär att vi går upp i ledning. Nästa startare är Anna Schwarz. Ja, Kajsa. Jag hjälpte till när de skulle över hinder. Vilket drag!